Hej Anna, har du några hobbyer som du tycker om? Hej John. Ja, jag älskar att spela musikinstrument. Det är ett bra sätt att uttrycka mig själv. Det låter kul. Kan du spela några låtar på gitarr? Ja, jag kan spela några låtar. Det är alltid spännande att lära sig nya låtar. Det är imponerande. Jag har alltid velat lära mig spela ett instrument. Du borde ge det ett försök. Att spela ett instrument kan vara en givande och tillfredsställande upplevelse. Jag är lite skrämd. Jag är inte säker på om jag har talang för det. Oroa dig inte för talang. Med övning och engagemang kan vem som helst lära sig att spela ett instrument. Det är lugnande att höra. Kanske ska jag ge det en chans och börja med gitarren. Det är ett bra val. Gitarren är mångsidig och populär. Det finns gott om resurser tillgängliga för att hjälpa dig att lära dig. Var hittar du vanligtvis resurser för att lära dig nya låtar? Jag söker ofta online efter gitarrhandledning och ackorddiagram. Det finns många webbplatser och videolektioner. Det är bekvämt. Jag kommer definitivt att utforska dessa resurser när jag börjar lära mig. Det är också bra att hitta en lärare eller gå med i en musikklass om du föredrar ett mer strukturerat tillvägagångssätt. Det är en bra poäng. Att ha vägledning från en erfaren instruktör kan påskynda inlärningsprocessen. Absolut. De kan ge värdefull feedback och hjälpa dig att utveckla rätt tekniker. Vilka är några av dina favoritlåtar att spela på gitarr? Jag tycker om att spela en mängd olika låtar, från klassisk rock till modern pop. Det beror på mitt humör. Det är jättebra. Det måste vara kul att kunna spela olika genrer och stilar. Det är det. Att spela gitarr gör att jag kan utforska olika musikgenrer och utöka min repertoar. Jag kan föreställa mig hur tillfredsställande det måste vara att spela dina favoritlåtar. Det är det verkligen. Musik har ett sätt att skapa glädje och ansluta människor. Det är så sant. Det är fantastiskt hur musik kan väcka känslor och skapa en känsla av enhet. Definitivt. Att spela ett instrument ger också ett kreativt utlopp och ett sätt att uttrycka sig själv. Jag är sugen på att börja min musikaliska resa. Tack för att du inspirerar mig, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde uppmuntra dig. Kom ihåg att det viktigaste är att ha kul och njuta av processen. Jag kommer att ha det i åtanke. Här är det dags att upptäcka musikens glädje. Lektion 2. Resesäkerheter. Hej Anna, har du någonsin rest till ett annat land? Hej John. Ja, jag har haft turen att resa till flera länder. Det är alltid en spännande upplevelse. Det låter fantastiskt. Jag planerar snart min första internationella resa. Har du några resetips? Absolut. En viktig sak du bör packa är en universell reseadapter för din elektronik. Det är ett bra förslag.
Jag skulle inte vilja fångas utan möjligheten att ladda mina enheter. Exakt. Olika länder har olika typer av eluttag, så en universell adapter säkerställer kompatibilitet. Finns det några specifika funktioner jag bör leta efter när jag köper en reseadapter? Det är viktigt att välja en adapter som stöder spänningen i det land du besöker. Det är bra att veta. Jag skulle inte vilja skada mina enheter genom att använda fel spänning. Vissa adaptrar har också USB-portar, som är praktiska för laddning av smartphones och andra enheter. Det är en användbar funktion. Det sparar besväret med att bära flera laddare. Ett annat tips är att kontrollera om adaptern har överspänningsskydd. Det hjälper till att skydda din elektronik från strömavbrott. Det är en värdefull funktion. Jag vill skydda mina enheter från eventuella elektriska problem. Definitivt. Det är bättre att vara säker än ledsen när det gäller din elektronik. Var kan jag hitta en universell reseadapter? Är de lättillgängliga? Du hittar dem i de flesta resebutiker, elektronikbutiker eller till och med online. De är ganska vanliga. Det är bekvämt. Jag ska se till att få en innan min resa. Det är en smart investering för alla resenärer. Det säkerställer att du kan använda dina enheter vart du än går. Förutom reseadaptern, vilka andra viktiga saker ska jag packa? Glöm inte att ta med en resekudde av god kvalitet för långa flygningar eller bussresor. Det är en bra idé. Komfort är viktigt, särskilt under långa resor. Det är också bra att ha en bärbar laddare eller kraftbank för att hålla dina enheter laddade när du är på språng. Det är ett måste-ha-objekt. Jag litar på mina enheter för navigering och för att hålla kontakten. Slutligen kan packningskuber hjälpa till att hålla dina tillhörigheter organiserade och spara utrymme i ditt bagage. Det är ett praktiskt tips. Jag vill få ut det mesta av utrymmet i min resväska. Kom ihåg att packa lätt och bara ta med det väsentliga. Det gör resan enklare och roligare. Tack för värdefulla råd, Anna. Jag känner mig mer förberedd för min kommande resa nu. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Njut av dina resor och ha en fantastisk resa. Tack, Anna. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta nya äventyr. Lektion 3. Äventyr väntar. Hej Anna, jag är så upphetsad över den här resan jag planerar. Hej John, jag också. Vart funderar du på att åka? Jag har alltid velat besöka Sydostasien. Kultur och landskap fascinerar mig. Det låter fantastiskt. Detta kommer att bli en rolig och äventyrlig resa. Absolut. Jag kan inte vänta med att utforska nya platser och prova olika livsmedel. På tal om mat, har du någonsin provat thailändsk mat? Ja, jag har. Smakerna är otroliga. Jag ser fram emot att njuta av äkta thailändska rätter.
Det thailändska köket är känt för sin balans mellan söta, sura, salta och kryddiga smaker. Det är ett kulinariskt äventyr. Det låter gott. Jag föreställer mig redan de läckra rätterna jag ska prova. Glöm inte att prova pad thai, green curry och mango sticky rice. De är måste-haves. Noterade. Jag ska se till att lägga till dem i min foodie-checklista. Förutom maten, har du tänkt på de aktiviteter du vill göra på din resa? Jag är intresserad av att utforska naturen, så jag planerar att gå på vandringar och besöka nationalparker. Det låter som en bra idé. Sydostasien är känt för sin hisnande naturliga skönhet. Jag har också hört talas om de fantastiska stränderna. Jag vill definitivt spendera lite tid på att koppla av i havet. Det är ett perfekt sätt att varva ner och njuta av det tropiska paradiset. Jag funderar också på att besöka historiska platser och fördjupa mig i den lokala kulturen. Det är en fantastisk plan. Det finns så mycket historia och livlig kultur att upptäcka i Sydostasien. Jag är glad över möjligheten att träffa nya människor och lära sig om deras sätt att leva. Att interagera med lokalbefolkningen är ett utmärkt sätt att få insikter och skapa minnesvärda upplevelser. Absolut. Jag tror att resor inte bara handlar om destinationerna, utan också de förbindelser vi gör. Bra sagt, John. Det är de kopplingarna och upplevelserna som gör våra resor verkligen speciella. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Denna resa kommer att bli ett äventyr för livet. Jag är glad för din skull, John. Jag önskar er en oförglömlig resa fylld med nya upptäckter. Tack, Anna. Jag kommer att se till att dela med mig av alla spännande historier och upplevelser när jag kommer tillbaka. Jag kan inte vänta med att få höra allt om det, John. God resa och ha en otrolig tid. Tack, Anna. Vi ses när jag kommer tillbaka. Lektion 4. Omfamna naturen. Hej Anna. Har du njutit av det fina vädret på sistone? Hej John. Ja, jag har utnyttjat de soliga dagarna. Det är perfekt för utomhusaktiviteter. Det är underbart. Jag älskar att spendera tid i naturen. Har du varit på några vandringar nyligen? Ja, jag gick på en vacker vandring förra helgen. Landskapet var hisnande. Det låter fantastiskt. Jag borde definitivt planera en vandring snart. Har du några rekommendationer? Det finns en fantastisk stig i de närliggande bergen. Utsikten från toppen är värt ansträngningen. Jag ska göra en anteckning av det. Det är alltid uppfriskande att vara omgiven av naturen. Absolut. Att vara i naturen hjälper oss att slappna av och förringra oss. Jag kunde inte hålla med mer. Det är ett bra sätt att undkomma liv och rörelse i vardagen. Förutom vandring, har du provat några andra utomhusaktiviteter? Ja, jag gick nyligen kajakpaddling med några vänner. Det var en fantastisk upplevelse. Kajakpaddling låter kul.
Jag älskar att vara på vattnet och utforska olika vattenvägar. Det var ett fridfullt äventyr. Jag rekommenderar det starkt. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen och få lite motion. Absolut. Det är viktigt att vara aktiv och ta hand om vårt fysiska och mentala välbefinnande. Jag kunde inte hålla mig mer. Naturen har ett sätt att förringra och uppfriska våra andar. Har du någonsin gått på camping? Jag har övervägt det som en weekendresa. Ja, jag har campat några gånger. Det är ett fantastiskt sätt att fördjupa dig i naturen. Jag är upphetsad över tanken på att tillbringa en natt under stjärnorna och njuta av en lägereld. Camping låter dig koppla bort från teknik och uppskatta skönheten i den naturliga världen. Det är precis vad jag letar efter. En chans att koppla bort och ladda. Jag är säker på att du kommer att få en oförglömlig upplevelse. Se bara till att packa det väsentliga. Jag kommer definitivt att göra det. Tack för påminnelsen. Du är välkommen, John. Jag hoppas att du har en fantastisk tid att omfamna naturens skönhet. Tack, Anna. Jag ska se till att få ut det mesta av det. Naturen har så mycket att erbjuda. Ja, det gör det, John. Njut av dina utomhusäventyr och skapa varaktiga minnen. Jag ska, Anna. Tack igen. Jag kommer snart att komma ikapp med dig. Lektion 5. Krydda det. Hej Anna. Har du någonsin provat mexikansk mat? Det erbjuder en rad kryddnivåer, men jag tycker om de milda till medelstora. Hej John. Ja, jag älskar mexikansk mat. Smakerna är så levande och olika. Det är fantastiskt att höra. Har du några mexikanska favoriträtter? Jag älskar absolut tacos. De är så mångsidiga och du kan fylla dem med alla möjliga läckra ingredienser. Tacos är fantastiska. Jag tycker om kombinationen av smaker och texturer i varje bit. Har du provat guacamole? Det är ett klassiskt mexikanskt dopp gjort med mosade avokado. Ja, jag har. Guacamole är krämig och smakrik. Det är ett perfekt komplement till tortillachips. Definitivt. Och på tal om dips, har du någonsin provat salsa? Det är en kryddig tomatbaserad sås. Ja, jag har. Salsa ger en syrlig kick till vilken maträtt som helst. Jag gillar de milda versionerna, men vissa föredrar det extra kryddigt. Det är sant. Mexikansk mat erbjuder ett brett utbud av kryddnivåer som passar olika smaker. Vad sägs om enchiladas? Har du haft dem förut? Ja. Enchiladas är läckra. De är fyllda tortillor toppade med sås och smält ost. Det låter fantastiskt. Jag måste prova dem någon gång. Och glöm inte chiles rellenos. De är fyllda paprika som vanligtvis serveras med en tomatbaserad sås. Jag har inte provat chiles rellenos än,
men de låter välsmakande. Jag ska se till att ge dem ett försök. En annan populär maträtt är churros. De är stekta degbakverk belagda med kanelsocker. Ja. Churros är en söt godbit som jag aldrig kan motstå. De är perfekta med en kopp varm choklad. Absolut. Mexikansk mat har något för att tillfredsställa alla smaklökar, oavsett om du föredrar salt eller sött. Det är vad jag älskar med det. Variationen och djärva smaker gör det så roligt. Exakt. Att utforska olika kök gör att vi kan bredda våra kulinariska horisonter. Jag kunde inte hålla mig mer, Anna. Att prova nya livsmedel är ett äventyr i sig. Det är det verkligen. Så nästa gång du längtar efter en explosion av smaker, ge mexikansk mat en chans. Jag kommer definitivt att göra det. Tack för att du delar din kärlek till mexikansk mat, Anna. Du är välkommen, John. Njut av dina kulinariska utforskningar och låt mig veta dina favoriträtter. Kommer att göra, Anna. Jag ska se till att hålla dig uppdaterad. Lektion 6. Proteinkraftverk. Hej Anna. Känner du till några prisvärda proteinkällor förutom kött? Hej John. Ja, det finns gott om växtbaserade alternativ som är både näringsrika och budgetvänliga. Det är fantastiskt att höra. Kan du ge mig några exempel? Visst, baljväxter som bönor, linser och kikärtor är utmärkta proteinkällor. Jag har hört talas om baljväxter, men jag visste inte att de innehöll mycket protein. Tack för att du delar. Du är välkommen. En annan växtbaserad proteinkälla är tofu, som är gjord av sojabönor. Ja. Jag har sett tofu i mataffären, men jag har aldrig provat det. Är det lätt att laga mat med? Absolut. Tofu är mångsidig och kan användas i olika rätter, från pommes frites till sallader. Jag ska ge det ett försök. Vad sägs om nötter och frön? Är de bra proteinkällor? Ja, nötter och frön är inte bara packade med protein, utan ger också hälsosamma fetter och andra näringsämnen. Det är bra att veta. Jag tycker om att äta mandel- och solrosfrön, så det är en win-win. Definitivt. Du kan också överväga att inkludera quinoa i din kost. Det är ett spannmål som är högt i protein. Quinoa låter intressant. Jag ska leta efter det nästa gång jag handlar mat. Bra idé. Och glöm inte ägg. De är en prisvärd och mångsidig proteinkälla. Jag tycker om ägg till frukost, men det är bra att veta att de också är ett bra proteinalternativ. Absolut. Och om du är öppen för att prova något annat, är tempe en annan växtbaserad proteinkälla. Tempe. Jag har inte hört talas om det förut. Vad är det? Tempe är en fermenterad sojabönprodukt med nötaktig smak. Det används ofta i vegetariska och veganska recept. Det låter spännande. Jag är alltid sugen på att prova nya livsmedel, så jag ska hålla utkik efter tempe.
Det är skälen, John. Att utforska olika proteinkällor hjälper oss att diversifiera vår kost och tillgodose våra näringsbehov. Håller helt med dig, Anna. Det är viktigt att ha en balanserad och varierad kost för den allmänna hälsan. Absolut. Och att införliva olika proteinkällor kan vara både utsökt och kostnadseffektivt. Jag är glad över att införliva mer växtbaserade proteiner i mina måltider. Tack för värdefull information, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Njut av att utforska världen av prisvärda proteinkällor. Jag ska, Anna. Tack igen. Jag kommer snart att komma ikapp med dig. Lektion 7. Engagera läsare. Hej Anna. Jag har försökt förbättra mina skrivfärdigheter. Har du några tips för att engagera läsare? Hej John, absolut. Ett effektivt sätt är att ställa frågor och uppmuntra läsarinteraktion. Det är en bra idé. Genom att ställa frågor kan läsarna känna sig mer involverade i innehållet. Exakt. Det hjälper till att skapa en känsla av konversation och gör skrivandet mer interaktivt. Finns det några andra tekniker som kan göra mitt skrivande mer engagerande? En annan teknik är att använda storytelling. Människor älskar berättelser som fångar deras uppmärksamhet. Jag förstår. Så genom att integrera berättelser i mitt skrivande kan jag göra det mer intressant för läsarna. Ja, berättelser har ett sätt att få kontakt med läsare på en känslomässig nivå och hålla dem engagerade. Det är vettigt. Jag kommer definitivt att försöka inkludera fler berättande element i mitt skrivande. Dessutom, att använda beskrivande språk och levande bilder kan väcka dina ord till liv. Ja, att använda beskrivande språk kan måla en bild i läsarens sinne och göra skrivandet mer engagerande. Absolut. Det hjälper läsarna att visualisera innehållet och skapar en mer uppslukande upplevelse. Jag kommer att ha det i åtanke. Finns det några andra tekniker jag bör vara medveten om? Ett annat effektivt sätt att engagera läsare är att tillhandahålla värdefull och praktisk information. Så genom att erbjuda användbara tips eller råd kan läsarna dra nytta av innehållet och hitta det värdefullt. Ja, när läsarna känner att de får något från ditt skrivande, är det mer troligt att de förblir engagerade. Det är en bra poäng. Att tillhandahålla värde är viktigt för att hålla läsarna intresserade och komma tillbaka för mer. Och slutligen, glöm inte att använda en konversationston. Skriv som om du har en konversation med läsaren. Jag förstår. Att skriva i en konversationsstil kan få innehållet att kännas mer relaterat och tillgängligt. Exakt. Det hjälper till att skapa en koppling till läsaren och håller dem intresserade av vad du har att säga. Det här är fantastiska tips, Anna. Jag är glad att tillämpa dem och göra mitt skrivande mer engagerande. Jag är glad att du tycker att de är till hjälp, John. Jag är övertygad om att införlivande av dessa tekniker kommer att förbättra dina skrivfärdigheter. Tack så mycket för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Jag uppskattar din vägledning. Du är välkommen, John.
Jag är alltid här för att hjälpa. Lycka till med dina skrivansträngningar. Jag ska se till att hålla dig uppdaterad om mina framsteg. Tack igen, Anna. Lektion 8. Innan du köper. Hej Anna, jag funderar på att köpa en ny gadget. Har du några råd om hur du fattar ett beslut? Hej John, självklart. Innan du köper hjälper det att överväga några faktorer. Vad letar du efter i en gadget? Jag vill ha något som är pålitligt och passar min budget. Några förslag på hur man bestämmer tillförlitligheten. Att läsa kundrecensioner kan ge dig insikter i tillförlitligheten hos olika märken och modeller. Det är en bra idé. Jag ska kolla in några recensioner för att se vad andra människors erfarenheter har varit. Dessutom kan jämförelse av specifikationer och funktioner hjälpa dig att välja den gadget som uppfyller dina behov. Rätt. Jag ska göra en lista över de funktioner jag prioriterar för att begränsa mina alternativ. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper dig att ha en klar uppfattning om vad du letar efter innan du gör ett köp. Definitivt. Jag tycker också att det är bra att fråga vänner eller familjemedlemmar om rekommendationer. Ja, att få förstahandsrekommendationer från personer du litar på kan ge värdefulla insikter. Jag ska nå ut till dem och se om någon har några förslag eller erfarenheter att dela. Bra idé, John. Det är alltid fördelaktigt att samla olika perspektiv innan man fattar ett beslut. En annan sak jag anser är garantin och kundsupport. Det ger mig sinnesfrid. Absolut. Att ha en bra garanti och pålitlig kundsupport kan spara huvudvärk i framtiden. Jag kommer att se till att kontrollera garantivillkoren innan jag slutför mitt köp. Det är klokt. Det är bättre att bli informerad om garantiteckningen och eventuella begränsningar. Slutligen gillar jag att jämföra priser från olika butiker eller onlineplattformar för att få det bästa erbjudandet. Prisjämförelse är viktigt för att säkerställa att du får gadgeten till ett rimligt och konkurrenskraftigt pris. Jag ska shoppa runt och jämföra priser för att se till att jag inte spenderar för mycket. Låter som en plan, John. Att överväga dessa faktorer bör hjälpa dig att fatta ett välinformerat beslut. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt råd. Jag känner mig mer säker på att göra mitt köp nu. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag hoppas att du hittar den perfekta prylen som uppfyller dina behov. Jag ska låta dig veta hur det går. Tack igen för din vägledning, Anna. Lektion 9. Organisationsvanor. Hej Anna. Jag kämpar med att hålla mitt bostadsutrymme rent. Några tips om hur man håller sig organiserad. Hej John. Att organisera ditt utrymme kan definitivt göra det lättare att upprätthålla renlighet. Har du försökt att deklutera? Ja, jag har börjat rensa, men det tar tid. När du väl är organiserad blir det dock lättare att hålla saker snygga. Absolut, John. Att bli av med onödiga föremål kan skapa en känsla av ordning och göra städningen mer hanterbar.
Jag tycker att det är utmanande att bestämma vad jag ska behålla och vad jag ska släppa. Några förslag på hur man kan göra den processen enklare. Ett användbart tillvägagångssätt är att fråga dig själv om ett objekt verkligen är användbart eller ger dig glädje. Om inte, kan det vara dags att dela med det. Det är en bra poäng. Jag ska försöka vara mer kräsen och bara behålla saker som tjänar ett syfte eller ger mig lycka. Ett annat tips är att utse specifika platser för föremål, så att de har ett permanent hem. Det hjälper till med organisationen. Jag förstår. Att ha utsedda platser för saker kan förhindra röran från att samlas och göra städningen enklare. Exakt. När allt har en plats är det lättare att sätta tillbaka saker där de hör hemma efter användning. Jag kommer att arbeta med att skapa utsedda utrymmen för mina tillhörigheter. Det borde hjälpa mig att hålla mig organiserad på lång sikt. Dessutom kan utveckling av en daglig rengöringsrutin göra det lättare att upprätthålla renheten. Hur föreslår du att jag skapar en rengöringsrutin som är hanterbar och inte överväldigande? Börja med att dela upp uppgifter i mindre, mer hanterbara bitar. Tilldela specifika uppgifter för varje veckodag. Det låter genomförbart. Genom att sprida ut rengöringsuppgifterna under veckan kommer det inte att kännas som en skrämmande syssla. Exakt. Det är lättare att hantera mindre uppgifter konsekvent snarare än att försöka göra allt på en gång. Jag ska skapa ett städschema och hålla mig till det. Det borde hjälpa mig att hålla koll på saker och upprätthålla renlighet. Det är en bra plan, John. Konsekvens är nyckeln när det gäller att upprätthålla ett organiserat och rent bostadsutrymme. Tack för ditt råd, Anna. Jag uppskattar dina insikter om att hålla ordning och hålla saker rena. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att det är en process, så ha tålamod med dig själv när du utvecklar dessa vanor. Jag ska, Anna. Tålamod och konsekvens kommer att vara mina vägledande principer. Tack igen för din vägledning. Lektion 10. Engelska i turistområden. Hej Anna. Jag planerar en resa till ett främmande land. Talar folk där engelska, särskilt i turistområden? Hej John. I många länder talar människor i turistområden engelska för att tillgodose internationella besökare. Det är bra att veta. Det blir lättare att kommunicera och navigera genom turistplatserna. Ja, engelska talas ofta på hotell, restauranger och populära turistattraktioner. Det är en lättnad. Jag känner mig mer bekväm med att veta att jag kan kommunicera med lokalbefolkningen på engelska. Det är dock fortfarande fördelaktigt att lära sig några grundläggande fraser på det lokala språket som en artighet. Absolut. Det visar respekt och uppskattning för den lokala kulturen om jag kan säga några ord på deras språk. Att lära sig hälsningar, tack, och be om vägbeskrivning är användbara fraser att börja med. Jag ska se till att lära mig dessa fraser. Det kommer att göra min interaktion med lokalbefolkningen roligare. Dessutom, att ha en översättningsapp eller en fickordbok kan vara praktiskt för mer komplexa konversationer. Det är ett bra förslag.
Jag laddar ner en översättningsapp för att hjälpa mig med eventuella språkbarriärer. Kom bara ihåg, inte alla i landet kanske talar flytande engelska, särskilt utanför turistområden. Jag kommer att ha det i åtanke och ha tålamod om jag stöter på några svårigheter i kommunikationen. Det är också bra att lära sig om lokala seder och etikett för att undvika missförstånd. Att förstå de kulturella normerna kommer att säkerställa att jag får en respektfull och positiv upplevelse under min resa. Absolut, John. Att vara kulturellt känslig kan förbättra din totala reseupplevelse. Jag ska undersöka landets seder och traditioner innan jag åker. Det kommer att göra mig till en mer informerad resenär. Det är ett bra tillvägagångssätt, John. Det visar din iver att lära sig och engagera sig i den lokala kulturen. Tack, Anna. Jag uppskattar din vägledning. Jag är upphetsad över min resa och känner mig mer förberedd nu. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag hoppas att du har en fantastisk tid att utforska landet. Jag delar mina erfarenheter med dig när jag kommer tillbaka. Tack igen för ditt värdefulla råd, Anna. Lektion 11. Kartering av kostbegränsningar. Hej Anna, vi planerar en middagsfest och en av våra gäster är vegetarian. Finns det några kostbegränsningar vi bör överväga? Hej John. Det är viktigt att tillgodose olika kostbehov. Har du funderat på vegetariska alternativ för menyn? Ja, vi vill se till att vår vegetariska gäst har gott om läckra val. Har du några förslag? Du kan inkludera växtbaserade proteinkällor som tofu, tempe eller baljväxter som huvudrätt. Det är en bra idé. Jag ska se till att ha ett vegetariskt proteinalternativ som är rejält och tillfredsställande. Det är också viktigt att ha en mängd olika grönsaksbaserade sidorätter för att skapa en väl avrundad måltid. Jag kommer att inkludera ett urval av färgglada och smakrika grönsaksrätter som alla kan njuta av. Ett annat övervägande är att undvika korskontaminering genom att använda separata redskap och köksredskap för vegetariska rätter. Det är en bra poäng. Vi ser till att det inte finns någon blandning av redskap mellan vegetariska och icke-vegetariska beredningar. Var också uppmärksam på dolda ingredienser som köttbuljonger eller gelatin som kan finnas i vissa livsmedel. Jag läser noggrant ingrediensetiketter för att säkerställa att det inte finns några animaliska produkter i de rätter vi serverar. Att tillhandahålla ett vegetariskt vänligt dessertalternativ är också tankeväckande. Fruktbaserade desserter eller äggfria kakor är bra val. Jag ska se till att vårt dessertval innehåller något som vår vegetariska gäst kan njuta av. Slutligen är det alltid en bra idé att kommunicera med din gäst i förväg för att förstå deras specifika kostpreferenser eller begränsningar. Jag kommer att nå ut till vår vegetariska gäst för att diskutera deras preferenser och se till att vi tillgodoser deras behov. Det är en omtänksam inställning, John. Det visar att du värdesätter deras kostval och vill få dem att känna sig välkomna. Tack, Anna. Jag tror att det är viktigt att skapa en inkluderande och trevlig matupplevelse för alla våra gäster. Absolut, John.
Att ta dessa steg kommer att säkerställa att alla känner sig inkluderade och välskötta under middagsfesten. Jag uppskattar ditt råd, Anna. Det har gett mig några bra idéer om hur man tillgodoser vår vegetariska gäst. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag är säker på att din middagsfest kommer att bli en framgång. Njut av firandet. Tack en gång, Anna. Din vägledning är ovärderlig. Jag kommer att se till att implementera dessa förslag. Ta hand om dig. Lektion 12. Förväntningar och förberedelser. Hej Anna, jag har fått ett nytt projekt på jobbet och jag känner mig lite överväldigad. Några råd om hur man hanterar arbetsbelastningen. Hej John. Det är normalt att känna sig överväldigad när man startar ett nytt projekt. Att dela upp det i mindre uppgifter kan hjälpa. Det är ett bra förslag. Genom att dela upp projektet i hanterbara delar kan jag ta itu med var och en steg för steg. Ett annat användbart tillvägagångssätt är att ställa realistiska förväntningar på dig själv och kommunicera dem med ditt team. Jag kommer att se till att diskutera projektets tidslinje och leveranser med mitt team för att anpassa våra förväntningar. Det är också viktigt att be om hjälp eller förtydligande om du är osäker på någon aspekt av projektet. Du har rätt. Att söka hjälp vid behov kan förhindra missförstånd och se till att alla är på samma sida. Dessutom kan skapa ett arbetsschema eller tidslinje hjälpa dig att hålla ordning och uppfylla deadlines effektivt. Jag kommer att kartlägga ett schema som beskriver uppgifter och deadlines. Det kommer att hålla mig fokuserad och ansvarig. Glöm inte att prioritera dina uppgifter baserat på deras betydelse och brådska för att hantera din tid effektivt. Jag kommer att identifiera de kritiska uppgifterna och fördela min tid därefter för att säkerställa att jag uppfyller projektets viktigaste milstolpar. Kom ihåg att ta pauser och öva egenvård för att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv under hela projektet. Det är en bra påminnelse, Anna. Att ta hand om mig själv hjälper mig att hålla mig energisk och fokuserad på projektet. Slutligen, var inte för hård mot dig själv. Misstag och utmaningar är en del av inlärningsprocessen. Du har helt rätt. Jag kommer att omfamna alla bakslag som möjligheter att växa och förbättra mitt arbete. Det är skälen, John. Genom att närma dig projektet med ett positivt tänkesätt navigerar du det mer effektivt. Tack, Anna. Ditt råd har gett mig ett tydligare perspektiv på hur jag ska hantera detta nya projekt. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag tror på dina förmågor. Jag vet att du kommer att göra det bra. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Det betyder mycket för mig. Jag håller dig uppdaterad om mina framsteg. Var försiktig. Lektion 13. Saknade bekvämligheter. Ursäkta mig, men mitt hotellrum verkar sakna några bekvämligheter. Finns det någon jag kan prata med om detta? Hallå där. Jag är ledsen att höra det. Jag kan hjälpa dig med eventuella frågor angående ditt rum. Vad verkar saknas? Tja, det finns inga toalettartiklar i badrummet och jag kunde inte hitta ett strikjärn eller strikbräda i garderoben.
Jag ber om ursäkt för besväret, John. Jag kommer att se till att få toalettartiklar och ett strykjärn direkt till ditt rum. Tack, Anna. Jag uppskattar din snabba hjälp. Finns det något annat jag borde vara medveten om? Ja, snälla meddela mig om det finns något annat du behöver eller om du har några andra problem under din vistelse. Kommer att göra, Anna. Jag är glad att veta att jag kan lita på din hjälp. Förresten, finns det en minibar i rummet? Ja, det bör finnas en minibar fylld med drycker och snacks. Finns det något specifikt du letar efter? Jag hoppades på att hitta lite flaskvatten i minibaren. Att hålla sig hydratiserad är viktigt för mig. Noterat, John. Jag kommer att se till att ha lite gratis flaskvatten placerat i din minibar också. Det skulle vara jättebra, Anna. Tack för att du tillgodoser min begäran. Din uppmärksamhet är imponerande. Det är ett nöje, John. Att säkerställa våra gästers tillfredsställelse är vår högsta prioritet. Finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Faktiskt, en sak till. Jag kunde inte hitta en hårtork i badrummet. Finns det en ledig i rummet? Jag ber om ursäkt för missuppfattningen, John. Jag ordnar att en hårtork levereras till ditt rum direkt. Tack, Anna. Ditt snabba svar och vilja att ta itu med dessa frågor är lovvärt. Du är varmt välkommen, John. Det är viktigt för oss att du har en bekväm och trevlig vistelse. Finns det något annat? Nej, det borde täcka det. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Jag känner mig trygg med att veta att allt kommer att tas om hand. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig, John. Om du behöver något annat, tveka inte att nå ut. Njut av resten av din vistelse. Tack än en gång, Anna. Jag kommer säkert att kontakta dig om något annat dyker upp. Ha en underbar dag. Lektion 14. Kulinariskt äventyr. Hej Anna. Jag har experimenterat med matlagning nyligen och jag är glad att prova en ny maträtt. Vad sägs om dig? Hej John, det låter spännande. Jag älskar att utforska nya recept. Vilken maträtt bestämde du dig för att göra? Jag har bestämt mig för att göra en klassisk italiensk pastarätt som heter spaghetti carbonara. Har du någonsin provat det? Ja, det har jag. Spaghetti carbonara är utsökt. Den är gjord med ägg, ost, pancetta och svartpeppar. Det är en krämig glädje. Det stämmer. Jag ser fram emot att den krämiga konsistensen och smakerna av pancetta och ost kommer samman. Det är ett fantastiskt val, John. Planerar du att göra såsen från grunden eller använda en köpt i butik? Jag föredrar att göra såsen från grunden. Det gör att jag kan kontrollera ingredienserna och justera smakerna efter min smak. Det är ett bra tillvägagångssätt. Hemlagad sås ger alltid en speciell touch till skålen. Använder du färsk eller torkad pasta? Jag kommer att använda torkad pasta till det här receptet. Det är lättare tillgängligt och det håller bra med den rika såsen. Låter bra.
Kom ihåg att laga pastan tills den är al dente, så den har en liten bit i sig. Den passar perfekt med den krämiga såsen. Absolut. Anna, al dente pasta är avgörande för en perfekt carbonara. Jag ska se till att laga det precis rätt. Planerar du att lägga till några ytterligare ingredienser, som ärtor eller svamp, för att ge din carbonara en unik twist? Jag överväger att lägga till några sauterade svampar för att förbättra smaken. Det kommer att ge en jordnära touch till skålen. Det är en bra idé, John. Svampen kommer att komplettera pancetta och lägga djup till den övergripande smaken. Kul att du tycker så, Anna. Jag tror att kombinationen av smaker kommer att skapa en minnesvärd middagsupplevelse. Jag är säker på att det kommer att göra det, John. Matlagning handlar om att experimentera och hitta vad som fungerar bäst för dina smaklökar. Du har helt rätt, Anna. Att prova nya recept och sätta vår egen snurr på dem är en del av det roliga med matlagning. Jag kunde inte hålla med mer, John. Det är en kreativ process som låter oss utforska olika smaker och tekniker. Jag är glad att dyka in i detta kulinariska äventyr och se hur min spaghetti carbonara blir. Önska mig lycka till! Lycka till, John. Jag är säker på att din maträtt kommer att bli en framgång. Njut av processen och njut av varje utsökt bit. Tack, Anna. Jag ska se till att njuta av resan och, naturligtvis, spara en tallrik för dig att smaka på. Håll ögonen öppna. Jag kan inte vänta med att smaka på din skapelse, John. Jag ser ivrigt fram emot det. Bon appetit! Tack, Anna. Jag ska låta dig veta hur det blir. Tills dess, glad matlagning och utforska nya recept. Lektion 15. Reseplaner. Hej Anna. Jag planerar min nästa semester och utforskar olika destinationer. Har du några förslag? Hej John. Självklart. Jag älskar att resa. Om du gillar naturskönhet rekommenderar jag starkt att besöka Island. Det är hisnande. Island låter fantastiskt. Jag har hört talas om dess fantastiska landskap och geotermiska underverk. Är det säkert att resa dit? Absolut, John. Island är känt för sin säkerhet och vänliga lokalbefolkning. Det är ett populärt resmål för turister från hela världen. Det är fantastiskt att höra. Säkerhet är definitivt högsta prioritet när du väljer ett resmål. Vilka aktiviteter rekommenderar du? Väl, att utforska den berömda Golden Circle är ett måste. Det inkluderar geyserar, vattenfall och Thingvellir National Park. Det låter otroligt. Jag älskar naturen och utomhusäventyr. Naturligtvis är Vattenruna högst upp på min lista. Vattenrunan. Åh, du menar Blue Lagoon. Det är ett geotermiskt spa med mineralrikt vatten. Det är en unik och avkopplande upplevelse. Ja, den blå lagunen. Ledsen för förvirringen. Det är en av de ikoniska attraktionerna jag alltid velat besöka. Jag kan inte vänta. Jag förstår varför, John. Blue Lagoon är ett måste. Kom bara ihåg att boka dina biljetter i förväg, eftersom det är ganska populärt.
Noterat. Anna. Jag ska se till att planera framåt och säkra min plats. Det låter som en fantastisk resa väntar mig på Island. Det gör det definitivt, John. Island erbjuder hisnande landskap, fantastiska vattenfall och chansen att bevittna norrskenet. Norrsken. Det är ännu ett bucket listobjekt för mig. Jag har alltid velat se de levande färgerna dansa på himlen. Island är känt för sin klara himmel och optimala förhållanden för att se norrskenet. Det är en häpnadsväckande syn, säkert. Jag kan bara föreställa mig hur magiskt det måste vara. Jag kommer att se till att kolla den bästa tiden att besöka för en större chans att bevittna dem. Det är en bra idé, John. Timing är viktigt när det gäller norrsken. Du skulle inte vilja missa en sådan skönhet. Absolut. Anna. Jag vill få ut det mesta av min resa och skapa oförglömliga minnen. Tack för alla förslag. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk tid på Island. Njut av varje ögonblick av ditt äventyr. Jag ska, Anna. Det låter som en dröm som går i uppfyllelse. Jag kan inte vänta med att utforska Islands naturliga underverk och fördjupa mig i dess skönhet. Det är verkligen en anmärkningsvärd destination. Säkra resor, John, och glöm inte att fånga de hisnande ögonblicken med din kamera. Tack, Anna. Jag ska se till att dokumentera min resa och dela Islands skönhet med alla. Ta hand om dig och vi ses snart. Ta hand om dig också, John. Jag väntar ivrigt på att höra allt om din resa och se dina fantastiska bilder. God resa! Tack en gång, Anna. Jag håller dig uppdaterad. Tills dess, ha en underbar tid och jag kommer att komma ikapp med dig snart. Lektion 16. Impostorsyndrom. Hej Anna. Jag har tänkt mycket på mina förmågor nyligen. Ibland tvivlar jag på mig själv, även om jag har uppnått mycket. Känner du dig någonsin så? Hej John. Jag förstår helt vad du går igenom. Det är vanligt att ha stunder av självtvivel, även när vi har åstadkommit fantastiska saker. Det är lugnande att veta att jag inte är ensam om att känna så. Hur hanterar du dessa stunder av tvivel, Anna? Ett tillvägagångssätt är att erkänna dina färdigheter och prestationer. Påminn dig själv om det hårda arbete och ansträngning du har lagt ner i dina prestationer. Det är en bra poäng, Anna. Att erkänna mina prestationer kan hjälpa till att öka mitt självförtroende och tysta självtvivlet. Absolut, John. Det är viktigt att ge dig själv kredit för dina förmågor. Kom ihåg att du har förtjänat din framgång genom ditt engagemang. Du har rätt, Anna. Jag måste fokusera på mina styrkor och tro på mina förmågor. Men tänk om andra upptäcker att jag inte är så skicklig som de tror. Det är vanligt att känna sig som en bedragare, John. Det är dock viktigt att komma ihåg att alla har sin egen osäkerhet och kamp. Det är sant, Anna. Vi jämför oss ofta med andra, men det är viktigt att inse att alla har sin unika resa och kompetensområden. Exakt, John. Istället för att jämföra dig med andra,
Fokusera på din egen tillväxt och ständiga förbättringar. Omfamna inlärningsprocessen. Jag förstår vad du menar, Anna. Genom att omfamna inlärningsprocessen kan jag utveckla mina färdigheter och övervinna alla tvivel på mig själv på vägen. Absolut, John. Var inte rädd för att söka nya utmaningar och gå ut ur din komfortzon. Det är där den verkliga tillväxten sker. Jag tänker på det, Anna. Att gå ut ur min komfortzon kan leda till nya möjligheter och hjälpa mig att bygga förtroende för mina förmågor. Det är skälen, John. Omfamna nya utmaningar och lita på dina förmågor. Du har vad som krävs för att uppnå stora saker. Tack för din uppmuntran, Anna. Det är lugnande att ha någon som förstår och stöder mig genom dessa stunder av självtvivel. Du är välkommen, John. Kom ihåg att du inte är ensam om att känna så. Vi har alla våra stunder av tvivel, men vi kan övervinna dem tillsammans. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Låt oss fortsätta växa och lära av varandra. Tillsammans kan vi övervinna alla självtvivel som kommer vår väg. Absolut, John. Vi är i det här tillsammans. Låt oss fortsätta driva framåt och omfamna vår verkliga potential. Vi har det här. Tack en gång, Anna. Dina ord betyder mycket för mig. Låt oss fortsätta att stödja och lyfta varandra längs våra personliga resor. Du är välkommen, John. Jag är alltid här för att ge ett öra och ge uppmuntran. Tillsammans kommer vi att övervinna alla självtvivel som uppstår. Fortsätt tro på dig själv. Jag ska, Anna. Tack för att du är en otrolig vän och inspirationskälla. Låt oss möta alla självtvivel direkt och trivas tillsammans. Absolut, John. Vi har det här. Låt oss erövra självtvivel och fortsätta att nå nya höjder. Här är vår tillväxt och framgång. Skål för det, Anna. Här är vår tillväxt, framgång och övervinning av impostorsyndrom. Till en ljus och säker framtid.